Hej vloggen. Hoppas allting är jättebra med er. Min sillvideo blev ju lite sådär. Inte så jättebra. Men det funkar i alla fall. Just nu sitter jag här med Oliver. Jag har precis snackat mina barn. Det här är min lilla Bufse. Som är så söt och kär. Är han? Han heter Oliver. Eller hur Oliver? Du vinkar. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hon var i alla fall en jättesnäll gubbe. Som jag har haft nu i en veckas tid ungefär. Vänta lite. Sådär ja. Oliver är 1 år gammal. Är han. Och en jättekillen gubbe. Som vi ser. Jättesnäll. Och han var helt... Han var... Kan du säga hej? Oj. Se om vi får... Så jag kan se. Det kan inte hänga så. Han var bara kyla. Jag vet inte om jag frågade innan om ni hade haft en bra helg. Annars hoppas jag att ni hade haft en jättebra helg. Jag tänkte att jag skulle göra ett inlägg efter detta. Om en text som jag vill att ni ska reflektera över och tänka på. Och så. Sen så var det någon som ville att vi ska bli sommar. Så vi ses i texten och ha det bäst.